Ja, då sitter jag här med Ted Strand som ska berätta lite om Sverigedemokraterna i regionens nya motion om att korta vårdköerna. Och i veckan kunde vi läsa en artikel i Smålänningen att Sverigedemokraterna har lämnat in en motion för att försöka minska vårdköerna i Kronoberg. Kan du berätta lite mer om det? Ja, kan jag göra. Sedan i valet i september så har vår partigrupp i Region Kronoberg varit väldigt aktiva. Vi är många nya som har olika erfarenheter, men vi känner att vi under hösten har hittat ett ganska bra sätt att fungera tillsammans. Och där vi drar nytta av våra olika bakgrunder och erfarenheter. Och under våra gruppmöten då så lägger vi fram olika tankar och idéer. Och en del av de här förkastar vi och en del väljer vi att arbeta vidare med. Just den här motionen, det är en av de tankarna som har framkommit som vi då har valt att fortsätta arbeta med. Arbeta vidare baserat på detta. Och med tanke på de kontakter som våra olika gruppmedlemmar har med olika personalgrupper inom Region Kronoberg så har det då framkommit information som har visat på att det finns en viss frustration bland både sjuksköterskor och läkare gällande de förändringar som har gjorts de senaste åren avseende just dokumentation och dokumentationskrav. Och baserat på detta så har vi sedan då ställt lite frågor till regionens tjänstemän och tittat på hur statistiken ser ut, dels från SKL, men vi har också tittat på hur EU, den statistiken EU har, och även OECD. Och detta arbete har då givit oss en bild där vi kan se att vårdköerna i regionen de växer. Och skälen till det här är då delvis att det är periodvis personalbrist. Och det ser lite olika ut inom de olika vårdområdena. Men generellt så växer en bild fram som leder oss till att formulera den här motionen så som vi har gjort. I ett försök att angripa ett av flera möjliga skäl till varför just vårdköerna växer i våran region. Det står i den här artikeln att Sverigedemokraterna i Kronoberg inte anser att köerna uppstått på grund av personalbrist utan på mer dokumentationskrav. Vad exakt menar ni med det? Jo, Sverige ligger förhållandevis bra till gällande hur mycket vårdpersonal som finns totalt sett. Ungefär 17% av den totala arbetsstyrkan i Sverige är anställd inom just vårdsektorn. Och vad det gäller både läkare och sjuksköterskor så ligger Sverige ganska bra till där gällande antal per invånare. Och likväl så kan vi se då med en viss oro att vårdköerna i Kronoberg ändå ökar. Och det är egentligen två siffror som oroar oss. Och det är antal patienter som får vänta mer än 90 dagar på att träffa vårdpersonal och antal patienter som får vänta mer än 90 dagar på att komma under behandling. Och 2013 i Region Kronoberg så var siffran som fick vänta på vårdpersonal ungefär 4 000. Och 2018 så är det ungefär 5 500 som får vänta på att träffa vårdpersonal. Och gällande behandling då så 2013 så var det ungefär 2 100 som fick vänta på att komma under behandling. Och 2018 så är det då drygt 3 000 som får vänta på att komma under behandling. Och när vården då får frågan på varför det blir så här, då uppger de då främst att det är personalbrist. Och när vi tittar lite närmare på det här så kan vi se att båda de här siffrorna, att komma till vårdpersonal, att komma till behandling, då beror det på avsaknad av specialister under vissa perioder. Dessutom så vet vi att under sommarmånaderna, under semestertiden, så uppstår det stora köer. Och vanligen så arbetas de här köerna bort under hösten. Men sommaren 2016 då fick vi en topp som inte kunde arbetas bort under hösten. Och den var alltså inte bortarbetad förrän i februari 2017 och det här oroar oss. Den här motionen har utgått ifrån tesen att delar av våran väldigt kunniga vårdpersonal lägger tid på saker som inte direkt relaterar till patient. Att vi utgår från detta, det kommer sig av dialog med olika personalgrupper
samt det här pusslet vi nu har lagt gällande de siffror som vi har fått från regionens tjänstemän och statistiken i övrigt då. Och då ser vi att det kan vara en rimlig fråga att ställa sig. Arbetar då våran kunniga vårdpersonal med annat än vad de faktiskt har utbildat sig för? Det vill säga att ta hand om patienter. Och vi tror att det här kan vara en del i förklaringen till varför att vårdköerna växer. Ni menar också att Sverige ligger sist i den här OECD-rapporten som anges i artikeln gällande patientbesök. Om du skulle säga, vad är det denna rapport visar enligt dig och Sverigedemokraterna? Ja, det är ju inte vi Sverigedemokrater som egentligen säger det här. Utan vi refererar endast till den här OECD-rapporten som vi pratar om då. Det är då OECD Health Statistics från 2017. Och enligt den så är snittet gällande antal läkarbesök inom OECD då drygt 2300 per läkare och år då. Och i Sverige så kommer vi upp till drygt 700 patientbesök. Och självklart så är en sån här siffra någonting som vi så är på med en ganska stor nypa salt. Eftersom det skiljer sig ganska mycket om hur svensk sjukvård hanterar patientbesök. Och hur andra OECD-länder hanterar patientbesök. Exempelvis så kan en uppföljning av ett provsvar räknas som ett patientbesök i vissa länder. Medan det i Sverige är ett rutinärende som kanske inte räknas som ett patientbesök. Men vi vet att förra versionen av regeringen exempelvis gav Försäkringskassan i uppdrag att minska sina kostnader. Vilket i slutändan resulterade i att de sjukintyg som våra läkare ska skicka in till Försäkringskassan, de har blivit allt mer omfattande, allt mer krävande. Och dessa dessutom, de återsänds till läkare för komplettering från Försäkringskassan. Och enligt oss så är detta inte ett effektivt resursutnyttjande av vår kompetenta vårdpersonal. Det är då lämpligt att man kanske har en sekreterare som får hantera det här och formulera svar på de här intygen och att vårdpersonalen istället då kan läsa igenom vad sekreteraren har formulerat och sen kan signera att det här stämmer. Så i en motion så föreslår ni att man ska anställa personliga sekreterare till den vårdpersonal som har dokumentationskrav på sig, om jag förstått det rätt. Hur menar ni rent konkret att det skulle fungera? Hur anser ni att man bör göra det? Ja. För att se om det här kan hjälpa vården att minska vårdköerna, då tror vi att man kan pröva det här på till exempel två olika typer av verksamheter. Exempelvis två olika vårdcentraler där den ena har då god bemanning och ligger högt i alla mätningar. Medan den andra vårdcentralen istället är bemannad av kanske hyrpersonal eller saknar bemanning. Och då kanske vi kan få en uppfattning om vilken typ av verksamhet den sån här åtgärd då med sekreterare kan få bäst effekter. Och visar det sig sedan att den här åtgärden har den effekten som vi tror, då är det sedan mer en fråga om hur man bäst bör utbilda, rekrytera och bemanna för att sedan kunna lossgöra tid för vårdpersonalen till patienterna då. Och exakt hur sånt här kan användas inom regionen i stort, det får vi nog faktiskt lämna över till personalavdelningen på regionen att hantera. Ja, slutligen då, hur anser Sverigedemokraterna att det här förslaget ska kunna finansieras? Ja, Sverigedemokraterna ser det mer som att det är i värsta fall ett nollsummespel. Eftersom Region Kronoberg i dagsläget har drygt 17% vårdköer för 2018, om man slår ihop alla siffror, så behöver man då hantera det här med hjälp av externa vårdgivare för att upprätthålla den här vårdgarantin. Och i och med det så kan man se det här som ett nollsummespel. Om vi kan lägga pengar som går på extern vård på en sekreterare istället, så kan man då lossgöra en läkare eller en sjuksköterskas tid så att den kan ge den här tiden till patienten och ta hand om de egna patienterna i den egna regionen istället för att behöva skicka dem till Jönköping eller Blekinge. Det blir sannolikt billigare eftersom det är ju inte billigt att köpa en timme specialistläkare i Blekinge.
Det är sannolikt betydligt billigare att ha en sekreterare anställd en timme här i Kronoberg. Och då skulle det här kanske lossgöra en del tid för våra specialistläkare. Och i förlängningen så finns det naturligtvis ett tak när det inte går att få loss mer tid från vår vårdpersonal genom att lägga sekreterartid på det. Men det får ju en utredning visa var den här gränsen går. Och sen är det ju också så här att det finns ju fler partier i regionen som har noterat att vårdköerna faktiskt växer och som också är oroade över det här. Och det här ska ju upp i regionfullmäktige och röstas för. Så vi får ju se hur de andra partierna ställer sig till det här. Det här är vårat ärliga och bästa förslag vi faktiskt ser. Ja, då tackar jag så mycket Ted Strand, fullmäktigeledamot i Region Kronoberg, för att du tog dig tiden att få komma idag. Tack så mycket, tack för att jag fick komma hit.